Jag ska stå på scen en vacker dag. Det tog lite lång tid att fatta det. Wow. Jag ska ta hela världen med spår. Trollvinda publik med dans och sång. Först nu har jag äntligen fattat det. Wow. Dansa, så jag dansade bröllopsvalsen för 30 år sedan. Ser vi kära ut? Vi ska få varenda chans. Vill att bjuda upp till dans. Alla redo? Action! And aceton. Så att jag sätter dem. Ett par, tre, fyra tagningar helt enkelt. Sanna mina ord, det blir som jag sa. Jag ska stå på scen en vacker dag. Det tog lite lång tid att fatta det. Sanna.